Hej och välkomna till Sundhult. Söndag idag. Går och tittar och planerar lite på hur vi ska lägga upp arbetet här den närmsta tiden. Ska ju bli lite varmare och skönare nu, så ta tag i bäddarna lite här kanske och så. Ja, det är en blåsig söndag vi har här nu. Men solen och värmen börjar komma tillbaka lite och det är dags att ta tag i och fundera på vad det är för arbete vi har att göra. Vi har ju våra odlingar, där en hel del som ska fixas med dem nu när säsongen snart börjar. Vi har här bäddar som ska göras ordning här. Vi har hela det här området där vi har tänkt att ha bäddar också. Får se hur många av de bäddarna vi gör ordning i år. Det är i alla fall förberett för det, men sen har vi sagt att vi får växa i den takt vi hinner orka med. Äggmobilen måste rengöras. Ja, förresten, äggmobilen, det är fågelinfluensa, så det dröjer nog ett tag innan vi kan ta in hönsen i äggmobilen igen. Usch, nu kom det en hurring med vind i. Blåser rejält, det är knappt man orkar hålla kameran. Fågelinfluensan. Vi har ju hönsen inomhus, det hade vi haft i vilket fall tills gräset börjar växa så att det finns någonting att beta för hönsen. Men fågelinfluensan gör ju också att om du inte har packeri, om inte äggen passerar ett packeri, så får du inte sälja dem när det blir ett spärrat område. Och vi har ju spärrade områden, eller ett spärrat område i Halland, och vi hoppas verkligen, peppar peppar, att det inte utökas så att fler av oss småproducenter drabbas. Och nu var det ett tag sedan, så förhoppningsvis så kan man släppa på de restriktionerna med det spärrområdet. Men eftersom vi har packeri och våra ägg passerar vårt packeri, så har vi möjlighet att sälja dem så länge vi inte får in fågelinfluensan direkt på vår gård då. Så det hoppas vi att vi slipper, och så hoppas vi att solens UV-ljus gör att viruset bryts ner så att vi blir av med fågelinfluensan. Det är de vilda fåglarna som sprider den här influensan, och det kommer lätt in. Det är stora anläggningar i Sverige som har drabbats nere i Mönsterås och så vidare, där miljontals värphöns har fått slaktas ut på grund av fågelinfluensan. Så vi hoppas på att restriktioner kan släppa och alla småproducenter får sälja sina ägg här nu när det börjar närma sig påsktider. Men vi funderar ju på, det är många som vill komma och titta på äggmobil. Det är många som vill komma och titta på odlingar och hälsa på våra djur. De skulle funnits där på andra sidan vägen här bortanför odlingarna. Men de ligger nog idisslar i lä någonstans. Vi har plockat hit 3 kvigor till. Så nu har vi 8 utav solskensfarmarnas kvigor som går här på våra marker. Och ja, många som vill veta hur vi gör och veta mer om regenerativt lantbruk och så. För att kunna ta emot alla er som vill komma på besök, så funderar vi på att göra ordning en grillplats här. Ja, det är inte bara för er, utan det är för att vi själva, när vi är här och jobbar, så ska vi kanske kunna ta en grillkorv eller en hamburgare till lunch, sitta här och fika och ha en liten yta för det. Men också alltså för er som, när vi tar emot sällskap, så kanske vi kan grilla en korv eller så och ha lite mat till. Och så har vi en yta här som vi funderar på att vi kan göra i ordning också på något sätt för att kunna ta emot er. Vi har ju Viktors affärshus som ligger en liten, ja, ett par hundra meter bort, som vi har tillsammans i Solskensfarmarna, som är bed and breakfast och så. Men den salen är lite begränsad och vi vill kunna vara här ute intill våra odlingar och så. Då funderar vi på vad vi kan göra i ordning här. Så vi börjar med att prova och se, bara liksom prototypa en liten grillplats här till oss själva till att börja med. Så får vi se. Så får vi prova att grilla en korv och se om den här ytan kan fungera. Det är smidigt när det ligger precis intill odlingarna och så. Och vi kan gå ut i hagarna till när vi har hönsen här. Och det är nära till växthustunneln. Och oftast har djur ifrån solskensfarmarna här och kan visa på hur vi gör och berätta mer om det. Så ja, går här och finula på hur vi ska lägga upp
våren lite för att få saker gjorda. Har ju hållit på en del inne i stallet. Det är långt ifrån färdigt, men det får gå pö om pö och sen får vi ta det som är, känns viktigt att göra en sak i taget så att vi hinner med. Ta och göra de bäddarna som är viktiga nu för att vi ska kunna köra vår verksamhet med grönsaksodling detta året också. Framförallt få grönsaker själva. Och så tar vi pö om pö där bortåt. Det vi hinner med, som vi känner att vi hinner med. Och äggmobilen ska som sagt vara igång och sen i slutet på sommaren så får vi fler höns. Och då är kanske planen är att vi ska ha en äggmobil till för att få lättare byte mellan flockar och så. Så hoppas vi som sagt verkligen att vi får ta ut hönsen i äggmobilen här nu i april, maj någon gång. Så att vi kan frigöra växthustunneln, för annars blir det problem hur vi ska hantera hönsen då. Men vi är optimistiska och tror på att influensan försvinner, precis som vi tror på att coronan begränsas så att vi kan få ta emot sällskap som kommer hit och vill titta på det vi har här. Så berätta gärna i kommentarerna om du skulle vilja komma hit och vad du skulle vilja göra när du är här på plats, så kanske vi kan anpassa det ännu bättre. Men jag ska hämta lite mer grejer så vi kan prototypa den där grillplatsen, så får vi se hur det blir. Och så länge så säger vi hej hej från Sundhult.